Cheers. Matchen börjar alldeles strax och på de feta skärmarna visar de SK och Fnatic i full paintballmundering. De spelade en paintballmatch tidigare idag mot varandra och Fnatic vann. I'm fine. This is on YouTube in 2 minutes. Okay. Say hello to the Swedish Raka Car readers. Hi, Raka Car readers. We got a 3-on-3 after they were done. Lite quake action här på stor bild. Inte lika populärt, men det sitter några tappra här. Dream Arena är som sagt helt smetfull. Riktigt häftigt där. Det här är e-sport på absolut bästa sändningstid.